Nu ska vi prata om elitidrottaren Anna Holmlund som var med om en olycka den 19 december 2016. Men vi ska börja med att påminna om hur stor hon var i idrottsvärlden. 32-åriga Anna Holmlund var tidigt en stor talang som alpin skidåkare och vann ungdoms-SM i samtliga grenar. När hon var 16 år gammal slutade hon med den alpina skidåkningen för att satsa på fotboll där hon spelade i division 1 med Sundsvalls DFF och var även uttagen till Sveriges flicklandslag. Som 21-åring valde hon dock att avsluta fotbollskarriären och fick istället upp ögonen för den då nya OS-grenen skicross, en tävlingsform där fyra åkare kör mot varandra i en bana som innehåller en mängd gupp och svåra kurvor. Under en träning i italienska Incheon den 19 december 2016 missade Anna Holmlund en dämpning i ett hopp, slog i huvudet och fick en grav hjärnskada. Läkarna trodde att hon aldrig skulle kunna varken andas själv eller prata igen. Mm. Men så blev det inte. Anna, välkommen hit. Tack. Men det ligger oerhört hård träning bakom att du sitter här och har kommit hit till studion idag. Ja. Jag är väldigt glad att du gjorde det. Tack. Tidigare var en dina föräldrar, Margareta och Lars, här och pratade om er dotter. Men du ligger i hård träning, kanske ännu hårdare träning på många sätt än vad du gjorde tidigare. Jag tror det. Mm. Att det allting är träning. När jag är här i träning, allting är träning. Och du tränar ju både hjärngympa. Ja, det gör jag. Och talet, ja, sa du till mig, och sen styrketräning. Ja. Allting är träning, så allting är träning. Allt du gör nästan är träning. Ja. Och det är ett jätteframsteg, ska vi säga också, att du nu är utan rullstol. Ja, det är skönt. Och det står en stödkäpp här, men du har den när du behöver, men nu behöver du den inte lika ofta. Nej. Hur känns det att titta på de här bilderna när du tävlade? Oj, det är lite jobbigt är det, men det är bra, tror jag. Jag tror att det är bra, så det känns lite, men det är kul också. Mm. Det var svårare tidigare kanske? Ja, det var det. Jag jobbade tidigare. Mm. Men du, vad minns du från olyckan? Ingenting. Det bara blev svart? Ja, nu här. Precis. Ingenting. Mm. Och ni föräldrar som sitter här, var befann ni er då? Ja, Anna var i San Candido i Italien och tävlade då, och vi var ju hemma. Ja. Och hon tillhör ju landslagets elitgrupp då, så att de har ju så mycket folk kring sig. Vi har ju varit med Anna under alla tävlingar i ungdomsåren. Men när man 10 år i världskuppen så åker man ju gärna själv. Så för vår del var det ju bara när landslaget ringde då och sa att ni bör komma ner. Så var det ju inte för oss att fundera någonting om vad vi skulle göra, utan det var bara hur kan vi snabbast komma ner. Och det gick bra. Ni kom ner, men ni såg det som hände på tv då? Nej. Såg ingenting av det. Nej. Och vad blir tankarna då? För att det här är något ni har fått gå igenom, Anna minns ingenting. Nej, alltså, det är någon som har frågat förut, vad tänker man? Man blir bara rationell. Ja. Ja, precis, just då blir man ju det. Alltså, fixa allting. Det var ju strax före jul. Liksom, ja, nu åker vi iväg och liksom blommor och biljetter och vad behöver vi med oss? Hur länge är vi borta och allt det här. Mm. Så att man blir ganska praktisk. Mm. Och sen så innerst inne så har det är inte första gången Anna gör illa sig, tänker man, utan hon har ju alltid rätt ut. De flesta situationer, så innerst inne så tror man ju kanske inte att det är så allvarligt. Mm. Det är väl liksom det, ja, man hoppas ju alltid. Men så att ja, det där konstiga praktiska ådran kommer fram. Anna, vad är dina första minnen? Oj. Jag har inte mycket minnen, tyvärr. Så det hon har det är sångtexter, det vet jag, det hann jag. Och typ, det hann jag. Om den är typ, den här är grön, då är han i grön. Så det är det han, det kommer jag ihåg. Om man kan hinna hända. Sen får du så småningom komma hem igen. Ja.
Och då börjar ju ett jättetufft träningsprogram. Ja. Och jag har förstått att du kan använda allt det där som du ändå kunde. Ja. Den här disciplinen, ja, koncentrationen. Verkligen. För att, jo, det kan jag. På träningen så händer det. Så det är skönt. Mm. Ska vi titta lite grann? Det här är några år sedan. Du har hunnit mycket längre idag. Men det här är bilder när du tränar. Ja. Vi ska kolla lite grann och se hur det ser ut. Så man förstår att det här är... Ja. Balans är det där, va? Ja. På en boll. Och mage. Och mage, ja, just det. Och det är ju så. Du ler hela tiden. Tycker, ja, du att det är roligt fast det ser, ja, så jobbigt ut? Ja, det gör det. Det gör det? Ja, verkligen. Mm. Tärning, det är så jag gör det. Mm. Det är då jag är bra när jag tränar. Så det är verkligen jättebra. Mm. Det är inte så ofta, men då är verkligen bra. Så det är skönt att träna. Mm. Men vad tänkte ni då? Då började ju en väg tillbaka där det inte var en vanlig skada utan det här var något helt annat. Ja, jag vet. Alltså det är bara att ta tag i liksom och ta bit för bit. Först var det ju att komma hem, se till att Anna kom hem. Och sen så var det ju Danderyds sjuk. Först var det Karolinska och sen var det Danderyd. Och där var det flera månader och då började ju rehabiliteringen. Och då, ett tag kändes det nog ganska hopplöst när vi inte fick någon kontakt med dig. Det liksom låg som en grönsak i princip. Så då undrar man ju hur ska det här bli. Men sen helt plötsligt så vaknade ju till och vi fick kontakt och då liksom, då blev det ju enorma känslor när liksom vi kunde börja prata och du kunde börja få fram lite ljud och de ringde från sjukhuset och sa när vi kom in på morgon så sa Anna god morgon och då liksom, det är ju jättesteg alltså det är ju mycket mer än en OS-medalj när du kunde säga god morgon det var ju otroligt och sen nej men sen är det ju bara bit för bit, situationen ändras ju hela tiden. Det står ju aldrig still, va? Utan det är liksom nya förutsättningar ganska ofta och nya saker som händer. Så att det är liksom en planering. Ja, det är en planering varje dag. Sen har du en planering varje vecka. Sen är det en planering varje månad. Och sen är det kanske en planering halvårsvis vad vi ska göra. Och ja, det händer saker hela tiden. Vad tänkte du, Lars? Nej, men det är ju som Margareta beskriver, det är ju en fantastisk upplevelse vi får vara med om. Det är ju en ny resa, en annan Anna kallar vi den där filmerna för. Och det är precis vad det är. Det är en annan Anna nu, men med nya möjligheter och nya förutsättningar. Och det är vi ju, jag vet inte vad någon av flickorna säger, så Anna ser alltid glad ut på alla bilderna. Ja. Och det är hon. Hon det är inte en annan Anna, va? Nej, det är samma Anna. Det är samma. Det är samma Anna på något sätt, men ja, varje dag så ser vi nya signaler. Anna har en bestämd uppfattning. Pappa, det går alldeles för sakta. Mm. Och så länge hon har den attityden, då är ju framgången given. På så här, varje dag ger nya möjligheter. Mm. Och det är så, som Margareta säger också, vi tar varje dag som en ny dag och sen lever vi med den. Mm. Känner du dig så där glad som du ser ut? Jag tror det. Att om när jag tränar, då är jag. Så det är som när jag tränar, då blir det bra. Och det vet alla om. Så om de vill ha mig glad, då tränar jag mycket. För då mår du bäst. Ja, verkligen. Att det kan inte vara konstigt, men så är det. Men du har dina dippar också förstås. Oh ja. Mm. Ibland så tänker jag, varför kan jag inte lika gärna vara död? Men jag håller på. Men ja, det går inte. Det går inte att ta tillbaka tiden på ett sånt sätt. Så jag vet inte, men det är ändå bra. Det är jobbigt, det är det. Men ja, fan, det är precis som mamma säger, att man får ta en dag i taget. Och sen är du ju otålig. Det kanske är en bra drivkraft. Det går för sakta. Det är både och. Det är bra på ett sätt. Men det är dåligt också. Dåligt för att jag är aldrig nöjd. Aldrig nöjd med någonting. Nej. Det är så mycket till att jag är nöjd. Och det tycker jag inte är bra. Nej. Det är riktigt. Men det är precis som man säger. Det är, jag tycker att jag får sakta. Men du, vad har du för mål? Man måste ju som idrottare sätta delmål och sen mål. Vad är ditt delmål nu?
Oj. Mitt huvudmål jag har fört, det är såklart att mina assistenter som är arbetslösa, det är mitt huvudmål. Och att jag ska kunna gå bättre. Gå bättre är ja. Viktigt. Ja, det är jätteviktigt. Mm. Alltså, när jag kan gå bättre, då tror jag att den här kommer att se också armen. För armen är numera den som är minst villig att göra som du säger. Ja, det är ingenting. Nej. Den hänger här och är typ i vägen. Ja, Men läkarna har ju blivit förvånade över dina framsteg. Ja. Det var ingen som trodde du kunde sitta här och tala och inte och ha med dig rullstolen. Nej, så det är väl bra på ett sätt, men det går för sakta. Det går för sakta. Jag säger det, och pappa vet att jag tycker det. Men du har ju ett mål till. Att det här med att prata är för svårt. Du ska lära dig att prata. Mm. Ja, igen måste jag lära mig det. Och det tycker jag är lite sådär. Att, är det inte lika kul att träna talet? Nej. Jag vet inte, men jag ser att det är självklart. Nu ska Anna prata. Aha. Då måste jag använda min hjärna mycket. Och det gör jag inte. Och om jag tar till exempel prata med pappa, då måste jag använda min hjärna mycket för att bara han ska fatta någonting. För att han ska fatta någonting. Nej, inte så, men bara för att jag ser mig här. Mm. Men du är ju lika flitig och tränar talet som nästan i gymmet. Ja, nästan. Mm. Vi har ju en fin hyllning till dig här ifrån Charlotte Kalla som hon... Ni var båda på samma plats. Vi ska titta på vad hon sa. Det här är ju en kollega till dig. Ja, fint. Vi har tävlat för Sverige i samma OS 2 gånger. Och vi har blivit hyllade på Kungsträdgården tillsammans för våra medaljer. Nu är vi på en annan scen tillsammans. Anna, du är en fighter. Din kämpaglöd att komma tillbaka efter olyckan ger oss perspektiv på livet. Din vilja och inställning gör starkt intryck på mig. Låt din glöd bli en inspiration för oss alla framåt. Ingenting är för givet. Och livet det blir vad man gör det till, både i med- och motgång. Stort tack och lycka till, Alna. Mm. Det var fint. Ja. Och det var ju så många som hyllade dig och följde dig. För det är ett sekundsögonblick, verkligen. Ja, det kändes starkt att se det. Ja, det var jättestarkt. Ja. Nu är det ju så, ni är föräldrar, men ni har en också envis dotter, förstår man. Och det är ju bra på många sätt i det här. Som inte ville bo ihop med sina föräldrar förstås, utan du bor själv. Ja. Hur ser din dag ut? Oj. Jag vaknar tidigt, han är 5-6, och sen går jag upp ett frukost, och sen beror det på vad jag gör den dagen. Men du har människor runt omkring dig? Ja, men alltid gör jag ett schema för dagen. Jaha. Som jag kan kolla på. För i hus, då kunde jag inte ha någonting. Nej. Då var det som ett schema, ja. Men nu... Så jag håller på det bara. Ja. Så det är du som bestämmer hur dagen ska se ut? Nej, så det är skönt. För då, om jag inte har hög, då är jag bara håll på det. Så det är skönt. Du skriver upp det? På en... Ja, precis. Så då skriver jag schema för dagen. Typ från 10. Då får jag träna. Jag tror du tittar på det här programmet då. Ja, okej. Okay. Men då går du och tränar. Ja. Från 1 då äter lunch. Ja. Från 2 är det den så härliga vilan som jag måste ha för att läkarna säger åt mig det. Inte att jag vet det för att de säger det. Men det är någonting jag måste, så det gör jag. Och sen så var jag på dejt faktiskt idag. Så idag så träffar jag en kille. Jaha. Det blir skönt att träffa honom. Så
kommer Hanna också ner. Så det blir skönt. Är det idag du ska gå på dejt? Ja. Wow, det blir spännande. Ja, verkligen. Så det blir skönt att bara prata telefon. Också när jag är så bara, jaha, vad är du då? Det blir jättebra. Och bara fråga. Och sen, ja. Så, men det beror väldigt mycket på vilken dag det är. Vissa dagar, då, när, om vi tar typ måndag, så Eddie, som har varit, han är min fysioterapeut. Han är jättebra. Han är verkligen bra. Han är, när jag går dit så är det verkligen hårt. Så det är skönt, det gör jag. Jätteskönt. Så, och du, det låter som du har fullspikat schema. De som ger för mig, de kanske tycker det. Men jag tycker inte det. Du kunde träna den nu. Ja. Ja, men du måste vila ibland. Men du, lycka till verkligen på dejten. Det blir spännande. Tack, ja, verkligen. Du tack. Vet ingenting om honom? Nej. Nej? Jo, bara att han är hjärnskada. Bara att han har hjärnskada, ja. Sen har du ordnat dejt åt oss också. Ja. Hans föräldrar tar jag också med honom. Så som ni ska få träffa föräldrarna? Vi ska på dejt med. Okej, okay, spännande. Så. Ja. Hur blev livet bättre än vad ni hade trott när det var som mörkast? Nej, men Margareta och jag har ju lika uppfattning i många frågor, men det här med att tro på andra, det har liksom jag gjort från första dagen när jag såg den här, vad sa du, grönsaken i Italien, och sen hur det har utvecklats. Och vi ser ju, hon kan ju vara med på alla möjliga sätt nu, och det är ju hur kul som helst. Och det som också är kul, det är att Anna håller ju nu på arbetstränar. Så hon går ju då en dag i veckan på SISU och en dag i veckan går du på Friskis. Vad gör du där? Ja, det som de gör, typ städar, typ skriver rent på datorn. Och så städar jag mycket, tyvärr. Ja, jag gör ändå städar. Ja, men och det är ju jätteviktigt naturligtvis. Ja, det är viktigt. Arbetstränare. Ja, verkligen. Vad tänker du, Margareta? Blev det bättre än vad du hade kunnat tro där? För det är ju naturligtvis... Alltså, det är lite, alltså blev, det vet jag inte. Vi är ju mitt i. Ja, så, det är ni. Ja, vi är mitt i. Så att det är klart att vi funderar på framtiden. Det är både Anna och vi funderar på hur det ska bli. Nu är vi liksom mitt inne i en process, känner jag, som man inte vet hur den slutar. Men så vi vill liksom, det finns ju utmaningar hela tiden, och en utmaning är att få till den här vardagen så att det blir ett bra innehåll så Anna känner en tillfredsställelse i den. Med ett arbete och ja, med socialt det är liksom, liv. Det är den stora utmaningen nu, att få liksom en variation i alla de här tränings, liksom, den fysiska träningen, i talträning, minnesträning, arbetsträning. Det är liksom, alla moment är ju träning. Att sitta här som Anna sa, det är ju träning. Ja, att prata med dig, allt är liksom träning. Och att få till den här vardagen, det är den stora utmaningen nu. Och sen så få också lite liksom, lite roligt. Jag frågade Anna häromdagen, ja, när är du riktigt glad? Och då, vad sa du då? Ja, men du sa något annat när du... På gymmet. Ja, men det var något mer du sa. När jag persar i gymmet, sa du. Då blev du riktigt glad. Men det gäller ju att hitta mer saker som man kan liksom bli glad. Men nu vet man aldrig. Nu är det en dejt som du ska ha här idag. Och ni får dejt med den här killens föräldrar. Har han ett namn eller kanske man inte ska säga? Henrik. Niklas. Niklas. Ja, väldigt härligt. Hörrni, tack för att ni kom hit och väldigt glad att du följde med den här gången. Och lycka till med livet, får man säga. Tack. Vi ska gå vidare här i programmet, och ni som har ställt era frågor kring både könsdysfori och glutenintolerans, ni har tillfälle att få dem besvarade alldeles strax.